Tjena, Jumpe här, och idag så har jag tänkt komma med en liten blogg om vad man gör och sånt, så här ser det ut, vad man gör. Och jag tänkte säga att jag kommer inte lägga upp videos på länge för att jag ska på Thailand. Och även att jag håller på att fixa lite skit. Jag ska till Thailand, fixa en massa jävla problem och så vidare. Sen måste jag göra en sak åt min polare. Och så lär den flika här. För att se allt vad det finns där. Och ja, ungefär. Jag vill lite se på just nu. Jag är inaktiv lite grann för att internet är så jävla se. Tråkigt. Så. Och det är inte så mycket som pågår nu. Jag har börjat köra lite mer TF2 än Minecraft. Och även kommer det komma upp en 500 subspecial snart. Som inte planerat ut vad jag kommer göra där direkt. Men det får vi se. Så ja, det var lite mycket saker att göra, men i alla fall kommer komma upp med videos nu, så vi ses nästa gång. En video antagligen. Ja, kör!